Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport och Nybergs bil. Det har blivit dags för säsongens första träningsmatch när Frölunda kommer till Husqvarna Garden på torsdag kväll. Thomas Montén, äntligen ska vi spela match igen. Hur är känslan inför första träningsmatchen? Ja, men den är bra, den är förväntansfull och det, som du sa, det ska bli kul att köra igång. Vi valde ju ett upplägg där vi inte har spelat någonting än. Det är ju ett antal lag som har varit igång och spelat, men vi kände att mycket nya gubbar, nya coacher. Vi kände att vi behövde ha två rena träningsveckor på oss innan vi drog igång matchandet. Ja, Frölunda har ju ett par matcher i kroppen. De har spelat några matcher, en turnering och sådär. Vad kommer det spegla sig på något sätt i första träningsmatchen, tror du? Nej, men jag tror att det är klart att det gör det lite grann. Alltså men jag tror ju, alltså, det är ju därför man spelar. För att få de här, vad ska jag säga, få sätta sig inför andra test och andra prov än vad man gör på träning. Och det är klart att det kommer att gå fort. Det kommer att gynnas över, såklart, att de har spelat två matcher och är inne i det. Men samtidigt så är det ju kanske också det vi verkligen behöver. Vi har ju mycket, som sagt, vi har många nya spelare. Vi har ett antal spelare som inte har spelat SHL tidigare. Jag tror att möta Frölunda eller möta Skellefteå, det är väl liksom, det är väl lite grundmallen på hur mycket, alltså hur SHL-hockeyn ser ut när den är som bäst. Om man tittar på den senaste träningsveckan som ni har haft då, bakom er, liksom, vad har du fokuserat på rent ismässigt och när ni har snackat i omklädningsrummet och sådär? Nej, men vi har gått igenom egentligen allt, kan man säga, allt spel 5 mot 5 har ju varit fokus på. Försöka igen hitta grunder, skapa lite diskussion, skapa kommunikation. Igen, 9 utländska spelare, många spelare som inte känner varann, många som inte har spelat ihop, många som inte har spelat ligan. Så att egentligen gnugga igenom alla moment och igen få nöta på och få göra rätt och få göra fel. Och sen har vi ju valt feedbacka på video och liksom hela tiden försökt att inte ha för många, ja, vad ska jag säga, man har kört en grej på måndagen och så har man kört det på tisdag eftermiddag igen eller på onsdag morgon igen, så att det inte blir för långt emellan gångerna. Sen den här veckan så har vi ju börjat nöta lite mer special teams. Det kommer vi ju hänga i hela tiden. Och dels så är det ju att hitta lite, ja, försöka hitta lite linjer och lite kemi, men också för oss coacher att få, ja, utvärdera spelarna fullt ut. Det är det, jag menar, vi kommer spela 8 försäsongsmatcher och någonstans så kanske de första 5-6 handlar grunden om att sätta ett spel och att vi ska få lite svar på formationer och kemi i laget och i gruppen. Och sen någonstans de sista 2 matcherna hitta grundmallen för hur vi vill se ut när säsongen drar igång. Få lite svar, säger du. Är det liksom formationsmässigt du tänker framförallt, eller är det liksom på det sättet ni vill spela, eller hur ser du på det? Det är både och. Alltså, dels så är det ju att, jag menar, träna ett grundspel är ju en grej, men att få testa det mot någon motståndare som inte spelar så eller inte vet, alltså det blir ju väldigt, väldigt, det blir ju man får ju mycket svar och det är klart att både positiva och negativa saker, och jag tror att alla info man får nu är nyttigt, men också att vi har väl en plan nu när vi drar igång matchandet att igen kanske prova lite olika formationer, prova lite olika powerplay-uppställningar, lite olika par i penalty kill. Det är ju för oss coacher att få lite svar för hur vi ska formera oss när vi kommer till 14 september, men också lite svar för att ha med sig under säsongen. Alltså SHL-säsongen, det är en lång säsong, det är skador, sjukdomar, vi kommer inte spela med samma lag hela tiden, tror jag. Det är väldigt sällan man gör det. Och då kan det också kanske hjälpa att man i en match där man kör fast eller i en match där man får någon skada eller något matchstraff, att man då har en grundplan att men kommer ni ihåg då där när vi spelar mot de lagen, vi spelar mot Frölunda där i augusti, då spelar han med dem. Kan det vara en lösning nu? Och på så vis ha en plan B och en plan C som inte gör att man måste starta om från noll. Men du säger så här, hitta kemi och sånt. Är det sånt som ni ledare ser? Eller
feedback från spelarna som säger att jag känner att jag har hittat ihop någonting ihop med den här killen? Eller? Nej, både och skulle jag säga. Det är klart att till stor del så är det ju, det är fortfarande så att det är fortfarande vi som har idén och vi som driver den idén och driver den processen. Men samtidigt så är det ju så att vi har ju ett antal spelare som har varit med och har spelat på väldigt hög nivå. Och vi vore ju korkade om inte vi bollar med dem. Liksom. Okej, vad känner du? Jag menar, man kanske bollar någonting i spelet. Vad känner du? Spelar med den backen eller den backen? Eller en spelare med den fattningen kontra den fattningen i den positionen. Då. Så att det, alla de stenarna är till för att vändas på. Hur tycker du att det har sett ut generellt då på isträningarna de senaste 2 veckorna? En hel del spelare har inte tränat på is på riktigt sedan i mitten på mars egentligen. Så hur har det varit? Nej, men det är ju lite, det blir ju lite, alltså igen, och de tränar ju, jag menar, de är ju otroligt vältränade allihopa, men det är ju speciellt när man liksom kommer på is igen och efter ett längre avbrott, och även om några har varit på några gånger så blir det, många gånger så känns det ju som att börja om från noll. Nej, men jag tycker det har varit bra. Jag tycker igen, vi har haft mycket tid. Vi har kört förra veckan, det var ganska mycket långa pass. Alltså vi har varit mycket tid på isen, och det är något vi har valt att göra för att verkligen kunna få tid att nöta. Vi har spelat otroligt mycket. Alltså det har varit mycket spel. Dels för att spelarna ska få hamna i olika moment, men också att vi ska få titta på dem så mycket som möjligt och kunna utvärdera dem. Så att, nej, men jag tycker det har varit bra. Sen igen, det kommer bli annorlunda att spela match. Det kommer bli en riktigt, riktigt tuff motståndare direkt. Och det är klart att alla bitar kommer inte att sitta där. Jag tycker väl kanske spelet med puck har varit bättre än kanske spelet utan puck under träningarna. Men det är väl också kanske någonting man kommer titta på främst nu då, första matchen. Att det är väl kanske försvarsspelet som man vill se lite linjer i, och att det är den änden vi börjar först. Hur tänker man som coach i träningsmatcher och sådär? Coachar man aktivt eller som en SHL-match? Eller hur resonerar du där i ditt coachande? I grunden så är det ju att vi vill ju se spelarna, och vi vill ju försöka ge spelarna en bra liksom, ja, vad ska jag säga, en bra erfarenhet att försöka få jobba igenom allting. Men sen kommer man ju alltid ner att man vill ju vinna. Alltså det är ju roligare att vinna än att förlora. Så att det är klart att det är, står och väger och liksom sådär, så det är klart att man går för det. Men i grund och botten så är det är en testmatch för att testa spelet. Lära sig jobba på sina grunder, lära sig en ny utmaning och utvärdera spelarna. Mm. Om vi kollar lite på läget i laget då. Vi har sett André Pettersson har ju kört i röd tröja de senaste träningarna. Tommy Ticke har saknats på de senaste träningarna egentligen, har inte varit på is. Vad kan du säga om det laget du ställer upp med på torsdagen? Nej, men ingen av de två kommer att spela, inte första veckan här. Som sagt, André har en stegringsprocess. Det är ju länge sedan han gjorde illa sig. Men som sagt, där vill vi vara så noggranna vi kan och så försiktiga vi kan. Så att där är ju, han går inte för fullt ut så att säga. Utan det är väl tanken att stegra ytterligare och nästa vecka med full träning. Och sen får vi se när det blir aktuellt med match. Tommy är på sidan av isen nu och tränar. Och så får vi se. Där tror jag att det kan vara aktuellt att hoppa tillbaka här kanske i slutet på veckan. Och sen, där är det lite mer, vi får se lite grann på nästa vecka där. Men André känns som att där ska vi ha lite mer tålamod. I övrigt, när det gäller försäsongsmatcher så brukar det alltid vara, man lyfter upp några juniorer, du har haft med lite juniorer på träningen och sånt där. Tänker du något liknande sådär på att ja. Någon får vara med? Ja, men som sagt, vi har tittat runt lite grann. Juniorerna har ju spelat några matcher också. De har spelat lite träningsmatcher. Vi såg en match här mot Örebro förra veckan också, så fick chans att se allihopa. Så att, det är väl tanken att testa någon redan nu på torsdag och sen testa ett par till blir det väl nästa vecka när vi åker till Gotland, och då spelar vi ändå 3 matcher också. Hugo Fransson kommer att åka med landslaget under nästa vecka, så han är inte aktuell att spela Gotlandsveckan heller, så att det blir lite omkastningar där. Så att vi har haft Herman träff med nu den här veckan att träna, och det kan väl mycket väl bli så att han spelar första matcherna på torsdag också.
övrigt, vad kommer du ha för känsla? 19-0. Även om det är en träningsmatch så är det första matchen som coach i HV71. Hur kommer det vara? Nej, jag tror att det kommer vara... Igen, matcherna är ju otroligt bra och otroligt nyttiga. Så det är mer att man kommer vara förväntansfull för att se hur det ser ut. Och sen har man nog en plan både på att det kan se bra ut och det kan se sämre ut. Så får man agera därefter. Men, nej, men det är bara kul att få köra igång och sen kan man rätta Roger så är alltid det roligt också.